Fyra vinster och två förluster. Välkomna in Buren, Johan Andersson! Fyra rörelser till Rövar har vi en trea ifrån Gladius idag. Åtta matcher, fyra vinster och fyra förluster. För deras får välkomna in Carl Johan Buren! Kom här, lyssna på mina kommandor hela tiden, då är detta hårt och schysst. Tackar till er övrigt. Det finns inget mer än en fotboll. Kör vi direkt här! Klar! Klar! Vi tar här, klar! Fart! Mina damer och herrar, vi har två krigare i Burens supertjänar.